alltså scenen har de lagt mer... Varför är det så många inkompetenta som tillåts rösta? För några år sedan hade Johio en kanonlåt med Heartbreak Hotel. Hade de släppt fram honom så hade vi vunnit i Europa. I år är det ett nytt misstag. Vi skulle släppt fram Ace Wilder. Om Ace Wilder hade vunnit i Sverige så hade hon också vunnit i Europa. Varför är det så många skojare som inte fattar vad som är bra låt som tillåts rösta? Varför får inte vi civilingenjörer bestämma mer? Ja, vi skulle ha ett mycket bättre samhälle om folk förstod betydelsen av civilingenjörer.